Det är inte bara polisen, advokatkåren och domstolsväsendet som infiltrerats av gängkriminella. Nu rapporterar Expressen att en kvinna med kopplingar till organiserad brottslighet infiltrerat kriminalvården. 34-åriga Aisha Aljanabi från Malmö dömdes till ett års fängelse för grovt tjänstefel och penningtvättsbrott vid Göteborgs tingsrätt i februari förra året. Aisha Al-Janabi invandrade från Syrien 94 och blev svensk medborgare 2003. 2021 fick Aisha Al-Janabi sommarjobb som kriminalvårdare på häktet i Göteborg. Där ska hon ha smugglat brev åt den häktade gängledaren Salam Shabani i syfte att få honom frikänd för två beställningsmord. Gängledaren Salam Shabani var känd som El Patron i Malmös undre värld och avtjänar just nu ett fängelsestraff på livstid för att ha beställt två mord. Ett 2017 och ett 2018. Meddelanden som kvinnan skickat har bland annat innehållit instruktioner till bevispersoner om vad som ska sägas i pågående rättegångar gällande gängledaren Salam Shabani i hovrätten. Kvinnan hade redan innan hon tog jobbet som sommarvikarie på Kriminalvården siktet inställt på att få ut Salam Shabani ur fängelset. Det framgår av chattkonversationer mellan henne och anhöriga till Salam Shabani. I ett meddelande ska hon bland annat ha skrivit ”Lyssna, vi kan få ut han på något sätt. När han blir flyttad till anstalt så kan jag söka jobb där tills jag får jobb och vi löser en plan till något.” Göteborgs tingsrätt bedömer att brottet är grovt med hänsyn till att kvinnan allvarligt missbrukat sin ställning samt försökt till rättegångar som rör mycket allvarlig brottslighet. Aisha bedöms även till penningtvättsbrott för att ha överfört och vidarebefordrat 167 000 kronor som här rört från brottslig verksamhet. Av dessa har hon tillgodogjort sig cirka 50 000 kronor. Aisha Al-Janabi dömdes förra året mot sitt nekande. Däremot ska hon ha erkänt att hon förfogat över det brev som hon skickat vidare till bevispersoner. Domen kom att uppmärksammas först nu efter att flera medier börjat granska gängkriminellas infiltration av svenska myndigheter.